Jo, jag tror så här att i framtiden så är det Jysk Bedlager och McDonalds och Coca-Cola som kommer äga den framtida marknaden för att de, alltså företagen har blivit så stora så att alltså de har köpt upp allt annat. Jysk Bedlager typ finns knappt utanför Mora. Men någonstans mer. Har inte de typ Jag i USA? Om de har tror marknaden i inte det USA finns så är Jysk Bedlager de... in Jo, men vadå? Oklahoma eller Ikea någonting. finns ju överallt. Ja, Och Ikea. Jysk, de har ju samma såhär lurendrejare Ja, men taktik. Jysk är typ 18 Ja, men miljarder har du gånger sett mindre än min mor Ikea. liksom? Och nu ska vi till Jysk och shoppa. Bara, åh, såhär, åh, vad trevligt. Ja, vad är det som är problemet? Det är inget som är problemet. Jag Du säger att säger i bara men framtiden... Ikea är så dåligt, Nej, eller men vadå? jag menar att de kör på samma taktik som Ikea. Det är därför Jysk, Jysk ja. kommer segra. Nej, Jysk kommer inte segra för de suger... Bad word. Kolla, de har en svan som symbol. Ja. Och de har en melodi som alla kommer ihåg. Nej. Jo. Du vet hur den går, Nej. eller hur, Kalle? Jo, det gör det. Nej, du vet hur den Nej, jag går. vet Alla har hört reklamen. Nej, det vet du. Jag säger att jag inte vet! Vad är det som är problemet? Kolla, den är så enkel ja, som det går. Nu visste jag det. Men du Ja. sa det. Ja. Men jag kunde inte komma på det själv. Jysk gör ju sängarna och Ikea gör möblerna. Ikea gör också sängar. Ikea gör allt. Okej, Ikea kommer bli störst. Ja. Men du tror inte alls på Jysk? Om vi på något sätt skulle lyckas överleva i 200 år och sen vakna upp och se vilket företag som är störst, Ikea Ja. eller Jysk. Om Jysk då är störst, då kan du få en typ cola eller någonting. Ja, egentligen tror jag att vi båda inte bryr oss så mycket om det då. Om vi på något sätt vaknar upp i 200 år.